hade våran datakub här. Även om sidorna inte är lika långa nu så kallar man det i alla fall för kub. Och skulle vi lägga på ytterligare dimension? Säg att vi har en dimension för vilka reklamkampanjer vi har kört. Det skulle kunna vara så enkelt som att man har två steg i ytterligare dimensioner. Att vi har precis kört en reklamkampanj och vi har inte kört en reklamkampanj. Så att man kan se kanske något samband här mellan de olika faktorerna. Att kör vi reklamkampanjer på sommaren så påverkar det inte försäljningen. Det blir samma försäljning då. Folk köper så mycket glass i alla fall. Men kör vi reklamkampanjer på vintern i vissa månader, ja, då ändras försäljningen. Och om vi då har fler dimensioner än tre då, så matematikerna kallar det för hyperkub, men vi säger fortfarande datakub, oberoende av hur många dimensioner det är. Och en sån här tredimensionell uppställning, den går inte att ersätta med en eller flera tvådimensionella, ungefär som vi såg förut att vårt tvådimensionella schema gick inte att ersätta med två stycken endimensionella. Utan man behöver alla dimensionerna på en gång för att kunna göra analysen. Vi kan förresten backa tillbaka lite till vår tvådimensionella uppställning, den där. De här summorna som vi har längs kanterna här, det är ju just de här två stycken endimensionella tabellerna som vi har. Försäljning per glasstyp och försäljning per månad. Så summerar man längs de andra dimensionerna här så får man ju den längs den andra dimensionen så får man den ena dimensionen. Vi ska ha ett par termer här som heter drill down och roll up. Alltså på svenska borra ner och rulla upp. Och det är då att gå mellan, om det är drill down, att man går från en sammanställning, till exempel en dimension, till uppdelat i två dimensioner. Och roll up, då går man åt andra hållet och rullar ihop. Så att man till exempel tar den här tvådimensionella sammanställningen och rullar ihop den till att bara få det här. Beroende på vad man vill titta på just då så kan man välja hur man vill göra. Och har vi en databas enligt dimensionsmodellen då, så pratar vi om en dimensionsdatabas. Man kan säga flerdimensionell databas, men dimensionsdatabas är det. Och har vi nu ett datalag så brukar det vara så att man jobbar med datakuber. En datakub eller kanske flera olika som beskriver olika saker. Och så kan man göra olika typer av sammanställningar i den kuben. Hur lagrar man då detta? Ja, ett sätt det är att ha en speciell databashanterare som är gjord just för det här. Det finns en term som heter Molap. Ska kolla vad det heter. Multidimensional online analytical processing. Det vill säga, då har man en flerdimensions databashanterare som är gjord just för det här. Till exempel kan det vara att om man får plats med allt uppe i primärminnen så kan man ha allt uppe i primärminnen så blir det väldigt snabbt. Alternativet nu är att ha det i en relationsdatabas, Rollup, Relational. Alltså lite ungefär på samma sätt som att lagrar man objektorienterade data så är det rätt vanligt att man översätter det till tabeller och sen jobbar med en vanlig data. Så samma sak här, man tar en vanlig databas hanterare, SQL Server eller Oracle eller någonting och jobbar med den. Och då måste man ju översätta den här kuben, för att det här går ju inte att stoppa in en sån här tredimensionell sak i databasen direkt, utan då måste man översätta till vanliga databastabeller någonstans. Och hur gör man det?
Och som jag nämnde, har man två dimensioner så kan man med viss möda och stort besvär göra en enda tabell av det, men det blir inte så bra. Utan det man gör är så här istället. Vi gör något som vi kallar en faktatabell. Och de fakta vi pratar om är till exempel glassförsäljning. Hur mycket glass såldes det? Hur mycket glass såldes det en viss månad av en viss typ? Och i det här fallet så kan faktatabellen heta försäljning. Och så har vi kolumnerna månad och glass. Och sen antal. Så tabellen försäljning har tre kolumner, månad och glass. Antal. Till exempel januari. Gräddpinne. 0. Januari. Hallonpinne. 0. Januari. Julmuststrut. 17. Och så vidare. Det vill säga varje ruta här i schemat blir en rad i den här faktatabellen. Och vad är nyckeln här? En ruta för spenatbåt i oktober till exempel. Så att det är månad och glass enbart. Nu gör man inte riktigt så här. För ni ser att jag får skriva januari, januari, januari. Gräddpinne, gräddpinne, gräddpinne. Så att man vill ha någon sorts enkel numeriskt värde som betyder till exempel glassorterna. Så att istället så skriver man så här någonting. Jag gör om försäljningstabellen. Så att jag har månad och glass och antal. Precis som förut. Men skillnaden nu är att månad och glass är... referensattribut till andra tabeller. Månad och glass tillsammans. Och sen då så får jag ha de där andra tabellerna. Jag har månadstabellen här. Den kan heta månader. Med månadsnummer som nyckel. Och sen namn. Månad 1 är januari. Månad 2 är februari och så vidare. Så att referera dit. Och så har vi en glasstabell här. Med nummer på glassen och glassens namn. Den kan heta glassar eller glassorter. Nummer 7 var då gräddpinne. Nummer 8 var hallonpinne. Och glass referera dit. De där tabellerna, de där två tabellerna som vi har gjort, de beskriver ju nu de här dimensionerna vi har. Månader, alltså tid, och glassorter. Så att om det här är faktatabellen, de fakta vi har i databasen, så är det här dimensionstabeller, de beskriver dimensioner. Dimensionstabellen.
jag gjorde på det här viset är alltså egentligen för att spara plats i faktatabellen mest. För att ett glassnamn kanske kan vara ganska långt. Det blir ett antal byte här för att lagra det. Då är det bättre att ha ett kort nummer här. Och så får jag ju dessutom i dimensionstabellen så samlar jag alla möjliga värden som man kan ha på dimensionen. Så jag får koll på det. Sen, om jag gör ett program som ska hjälpa mig att köra de här analyserna, då kan jag ju presentera den här vyn av min databas. Där det syns vad glassarna heter och vad målarna heter. Om vi gör samma sak för ort också. Vi tar vårt tredimensionella sken, vår datakub, glass, månad och ort. Ja, då får vi förstås en dimensionstabell till. På det här viset. Så har vi försäljning, månad, glass, ort. Och nu är det alla de tre då som tillsammans är nyckel i den här tabellen. Och jag har min månadstabell, min glasstabell och min orttabell. Och den här typen av schema, den kallar vi för stjärnschema. Eller stjärna. Och varför heter det stjärnschema? På vilket vis är detta en stjärna? Jo, vi har ett centrum här så går det pilar ut. Och visar jag en bild över det här schemat med månader, glassar och orter. Och då börjar det bli lite grann av en stjärna i alla fall. Hade jag haft fyra dimensioner så hade det sett ännu tydligare ut. Då hade vi haft centrum här som strålar ut till de olika dimensionerna. Dimensionstabellerna, så är det där, eller det är ett ställe där man börjar avvika från hur man normalt gör när man gör en databasschema. Det här är ju kanske också en liten avvikelse, kan vi säga, att vi gör så här. För att det här är ju egentligen inte, eller det går ju att tänka sig det här som ett vanligt databasschema med vanliga tabeller. Men när vi gör det här, då är det ju den här datakuben som vi egentligen tänker oss, som vi jobbar med. Men en skillnad till nu, det är de här dimensionstabellerna. Där kan man lägga till väldigt mycket mer information. Och om vi tar ortstabellen som vi hade alldeles nyss. Jag lägger tillbaka ortstabellen. Med ID-nummer och knapp. Ja, vi kanske vill ha mer information. Vilken kommun ligger den här orten i? Vilket län ligger det? Vad är det för folkmängd i orten? Vad är det för folkmängd i länet? Ja, då kan vi få någonting som kanske innehåller väldigt många kolumner. Och till att börja med så kan vi ha de här 1, 2, 3, 4, 5, 6 kolumner. Varför all denna information? Jo, det är för att när man sitter där och tittar på datat och ska göra analys, ja, då vill man kanske inte bara söka på uppdelat efter ort, utan kanske uppdelat efter kommun, uppdelat efter län. Är det så att glassförsäljningen i Norrbotten skiljer sig signifikant från glassförsäljningen i Södermalm? Och det kan man göra då när man har all den informationen på det viset. Det är så att säga man har fortfarande, ska se om jag kan förklara. Vi har våra dimensioner och här har vi då de olika värdena
som kan vara på en dimension. Men dessutom har vi gjort andra indelningar här som man kan använda sig av. Till exempel kommun. Och när man tittar på den där tabellen, är det någonting som ni tänker på designmässigt? Om jag gör en sån där tabell på tentan i grundkursen i databasen, får jag minuspoäng för något då? Är det något som verkar lite dumt? Som man normalt inte gör när man konstruerar en databas där. Man kommer ihåg det här med normalisering av tabeller. Man vill undvika redundans, det vill säga dubbellagring av saker. Och vi har ju en del dubbellagring här. Till exempel, det står att Karesuando ligger i Kiruna kommun, Jukkasjärvi i Kiruna kommun, Övre Soppero i Kiruna kommun och tätorten Kiruna ligger förstås också i Kiruna kommun. Men var ligger Kiruna kommun? Jo, den ligger i Norrbotten. Och nu har det ju blivit en del dubbellagring. För varje ort i Kiruna kommun så lagrar vi det faktum att Kiruna ligger i Norrbotten. Och vi har ännu mer redundans. Vi har med länsbokstaven. T i Örebro län, D i Södermanland och så vidare. BD är Norrbotten. Och det faktum att Norrbotten har länsbokstaven BD, ja, det lagrar vi inte bara en gång i databasen, utan en gång för varje ort i hela Norrbotten. Och det är ju typiskt dåligt, brukar man tycka, i databasen. Och ska man gå in på teorin för normalisering så kommer ni kanske ihåg det här med funktionella beroenden. Vi har en nyckel i det och sen har vi funktionella beroenden, dels från nyckeln till alla andra, men också från kommun till län. Kiruna ligger alltid i Norrbotten. Från län till länsnamn och tillbaka från länsnamn till län. Och tittar man nu på normalformer, första, andra, tredje, BCNF, ja, då är det här bara andra normalformer. För att vi har det som vi kallar det transitiva beroenden. Från nyckeln till kommunen, vidare till länet. Och som ni ser, det ger redundans. Varför är redundans dåligt? Varför brukar man vilja undvika redundans i databasen? Ja, det är två skäl till det. Det ena är att det tar plats förstås. För varje ort i hela Norrbotten måste jag lagra att länsbokstaven för Norrbotten är BD. Det tar ju en del plats. Och sen, när man gör ändringar i datat så måste man se till att ändra på alla ställen. Till exempel att om jag har mitt bankkontos behållning på två ställen så måste jag komma ihåg att ändra på bägge ställen. I det här fallet, om vi har ett datalag, ja, att det tar lite extra plats, det är kanske dumt, men vad är det för tabeller som är riktigt stora i datat? Ja, det är ju egentligen inte dimensionstabellen, utan det är faktatabellen. Så att faktatabellen vill vi normalisera. Men att det blir lite dubbellagring här i dimensionstabellen, det står det ut med. Och sen det där med att komma ihåg att ändra på alla ställen. Ja, vi ska ju inte göra så mycket ändringar i datalagret. Vi importerar data lite då och då, men vi håller ju inte på att ändra kontinuerligt. Så att det gör inget. Finns det några fördelar med att ha en sån här tabell som inte är normaliserad i tredje normalformen i BCNF? Ja, det är ju att allt sammans ligger samlat i en tabell. Om ni kanske kommer ihåg också då från grundkursen i databasen att när man normaliserar en databas för att göra om till exempel någonting som är första normalformen till tredje normalformen, då delar man ju upp den i tabell. Man delar upp en tabell i flera. I det här fallet skulle man kanske ha en ortstabell, en separat kommuntabell och en tredje tabell som handlar om län. Det gör att man inte får någon redundans. Men å andra sidan så
för att få fram till exempel länsbokstaven för Övre Sopperås län, ja, då måste man slå ihop alla tre tabellerna. Och det tar lite tid att leta rätt på rader i tre tabeller istället för bara en tabell. Så man kan få lite bättre prestanda genom de här avnormaliserade tabellerna. Så att det är rätt okej att ha dimensionstabellerna med en lägre normal, bara ha andra normalformer istället för tredje. Det går att normalisera. I så fall får man då bryta upp de här tabellerna och då blir det så att vi har kopplat dem till ytterligare tabeller på det här viset. Och det brukar kallas för ett snöflingeschema. Alltså istället för vårt skärschema som såg ut sådär, så delar vi upp de här tabellerna. Till exempel den där tabellen delas upp i 3, den där tabellen delas upp i 2. Så att, ja, nu ser ni att det kan bara likna en snöflinga med den här stjärnan. Det brukar man undvika. Jag skriver upp det i alla fall. Snöflingeschema och sen stryker jag över det för att man vinner inte särskilt mycket på det, utan istället så får man sämre prestanda. Och för en person som inte är väldigt van vid relationsdatabaser och normalisering så kan det vara så att det här blir svårare att förstå än den där varianten där. Ska jag visa en sak också nu som finns i SQL, som är tänkt just för att underlätta jobbet med datalag, nämligen kuboperator. Ja, i och med att man vet att relationsdatabaser används ibland i datalager så vill man ha stöd i språket SQL för att göra någon typ av sammanställning och så. Och om vi har en vanlig group by på det här viset. Jag skriver, om vi nu tar glass-exemplet igen. Select glass, komma månad, komma summan av antal från försäljning. Jag vill alltså summera så att jag får fram i min försäljningstabell försäljningen per klass och månad. Och så skriver jag då group by just klass och månad. Ja, om vi har den här tvådimensionella versionen av databasen där det bara var glass och månad, då är det ju inte mycket till summering man gör. Utan då får vi egentligen standardtabellen här. Det vill säga vi har glass, vi har månad och vi har summan av antalet. Så här. Hallonpinne. Januari 0. Så att jag inte ljuger. Gräddpinne. I mars. Två stycken enligt min mappa. Ja. Om det bara var glass och månad som fanns i faktatabellen för sig, då blir det ju bara att man hämtar värden. Men säg att vi har en tredje dimension, ort. En fjärde dimension, reklamkampanjer. En femte dimension, någonting helt annat. Ja, i så fall är det ju en summering så att vi summerar ihop
gräddpinnar i mars för alla de olika orterna med alla varianter på reklamkampanj. Så att det vi får ut här är ju de två dimensionerna glass och månad. Men tillbaka. Lite tvådimensionella frågor här. Jag får ut alla rutorna här. Men inte summorna på kanten. Och vad den här kuboperatorn nu gör, det är att den hjälper oss att räkna ut just de summorna. Så att jag lägger till i min SQL-fråga här. Förutom group by, glass och måna så säger jag with cube. Och det som händer då är att vi får de där summorna också. Men de kommer med bland raderna. Och till exempel, om vi vill ha försäljningen av gräddpinn summerat över alla månaderna så blir 71. Och då får vi en rad där det står gräddpinne och sen 0 i månad, för att ja, det gäller ju alla månader. Och det var 71 stycken. Och hallonpinne. Men 0 för månad, ja, det var alla hallonpinnar som såldes. Och även tvärtom nu så att vi kan få per månad. Säg summan av alla glassar i januari. Och då står det 0 på glass och så står det januari. Och då skulle det bli 57. Vi har februari, då står det 0 på glass. Och så står det februari. 30. Och så vidare för alla 12 månaderna. Och sen då ska vi ha totalsumman här nere i rådet. Alla glassar totalt som har sålts. Ja, då kan man kanske gissa att då kommer det att stå 0 både på glass och månad. Och så får man totalsumman 600. Jag tror att enligt SQL standarden så ser det lite annorlunda syntaxen ut här, men det där tror jag är SQL Servers syntax för att skriva det hela. Det är ju som vanligt med SQL att de olika databashanterarna har lite olika finesser och lite olika sätt att skriva saker. Och standarden är inte någonting som alla följer, utan det är en sorts kompromiss där alla vill ha med sina finesser. Så, kuboperatorn, gjord speciellt för att för analytiska sökningar, sammanställningar på det här viset. Okej. Några andra saker som jag tänkte ta upp, det är det här med finkornighet. Eller grain på engelska, eller granularity kan man säga. Det vill säga hur finkornig upplösning ska jag ha på datat i mitt datalag. Ja, om jag bara har det här, då har jag uppdelat på månader och glassort. Om jag är intresserad av försäljningen inte bara per månad utan per veckodag och se om det skiljer sig mellan vanliga vardagar och helger. Och det kan jag förstås inte få fram ur det här, för att det finns inte i databasen. Om jag däremot hade en finkornigare databas som var uppdelad på dag istället för månad, ja, då skulle jag kunna få fram det. Och man brukar rekommendera att ha så bra, så fin finkornighet som möjligt, så bra upplösning, så hög upplösning som möjligt. För att det går alltid att rulla upp data så att man får en sammanställning. Till exempel från dagar till månader. Men andra hållet går förstås inte. Så finkornigheten i databasen är en sån sak man får tänka på. Det tar förstås mera plats, men
hela idén med datalager är ju egentligen att det ska vara mycket data som man kan leta i på olika sätt. Eller inte leta i, sammanställa på olika sätt. Så ska jag ha en annan term. Data mart på engelska. Eller dataförråd kan man säga på svenska. I Norge säger de datatorg. Efter food mart. Det är ungefär som ett datalager, men då är det mindre. Då kanske det är inte för hela företaget, utan en funktion i företaget eller en avdelning i företaget samlar data som de är intresserade av. Sen har man flera olika dataförråd i företaget. Och då kan man kanske koppla ihop dem på något sätt och skapa företagets eller organisationens hela datalager av de olika dataförråden. Ja, då måste man förstås se till att samordna designen här så att de faktiskt går att göra sökningar i alla dataförråden på en gång så att man inte har helt olika dimensioner till exempel. Så, sen ska jag säga lite grann om termen data mining här. Och vad man har till. Det som man brukar ha som klassiskt exempel på data mining, det är just det här med försäljning. Att vi har ett varuhus eller en kedja av varuhus. Walmart i USA eller en sån här stor kedja. Och så ska man analysera försäljningen. Till exempel att man kan få fram sådana samband som att om man köper strumpor så köper man förmodligen chips vid samma tillfälle. Ja, varför nu någon skulle vilja göra det? Men om man kommer på det sambandet, ja, då kanske man vill ställa chipsen bredvid strumporna för att ännu fler ska köpa chips. Eller om man kommer på att om någon köper dyra stereohögtalare så kommer de inom 3 månader också köpa en ny CD-spelare eller förstärkare eller någonting. Ja, då kanske man kan skicka reklam till dem för att öka försäljningen. Det där är en sak. Men sen har vi det här med andra tillämpningar, till exempel medicinska tillämpningar. Medicinsk analys. Säg att man har statistik i en databas över sjukdom och patienter och hur de får de sjukdomar. Om man då kan se att patienter som har en viss sjukdom löper större risk att inom ett år drabbas av en viss annan sjukdom. Att det finns någon koppling mellan de sjukdomarna. Att har jag magproblem så kan jag drabbas av undernäring senare då, för att jag äter inte tillräckligt eller någonting. Ja, då kan man ju ha nytta av det för att sätta in förebyggande behandling mot den här andra sjukdomen. Och jag tror att ytterligare ett sådär klassiskt exempel på analys av data, det var smittspridning i London på, om det var 1700-talet eller något sånt där. Man såg att om det här är London och gator. Och så placerar man ut brunnar. Och sen tittar man på fallen av, jag kommer inte ihåg vad det var för sjukdom, jag tror det var kolera.
Och så på kartan ritar man ut sjukdomsfall. Och så såg det ut så här. Ja, då verkar det ju troligt att brunnar har någonting med det hela att göra. Den här brunnen här, där verkar det vara så att koloran sprids. Sen ibland så använder man data mining lite som ett skällsord. Jag skriver dålig data mining. Det här är ju då bra data mining, antingen för att man kommer på att man kan bota patienter på ett bättre sätt eller vi lyckas i alla fall öka försäljningen och för våra varuhusering som vi tjänar pengar på. Men ibland så kan man tala om data mining i samband med forskning. I experimentella. Och det betyder ungefär överdriven analys. Säg att vi vill visa att förutsägelser om framtiden med någon form av tankekraft fungerar. Och så provar vi säger att man ska slumpar fram tal. 17, 22, 33, 8, 9. Och sen för varje tal så ska vi gissa vilket tal det var. 3, 33, 100, 9, 22. Ja, nej, stämmer inte alls. Vi gissar ju helt fel. 3, 17. Ja, men om vi börjar titta på entalssiffran då kan den stämma. 3, 7, 3, 2, 0. Nej, det stämmer inte heller. Om vi tar att man kommer ihåg förra tal. Nej, det stämmer inte. Om vi tar att man tittar på nästa tal. Att jag gissar. Ja, men titta. 33, 9. Här fick vi en del träffar. Så håller man på tillräckligt länge och vrider och vänder på dem så kan man ibland hitta samband. Att titta, det var inte bara att jag gissade rätt utan jag gissade rätt ännu längre in i framtiden. Och det där kallar man ibland data mining. Jag håller på och provar olika samband tills jag hittar något. Och sen så säger jag, ja, nu har jag hittat ett samband. Det där brukar man ju tycka är en dålig sak då, för att faktiskt visa att det här stämmer, då behöver man göra ett nytt experiment där man har som hypotes att det är nästa tal som ska stämma. Och då kanske det visar sig att nej, det var ren slump att det blev så här. Ytterligare ett exempel på dålig data mining, det är om man tänker sig att CIA eller NSA ska leta efter terrorister. Och så har de en databas över alla människor i hela världen och alla resor som de gör. Och så börjar de leta efter mönster. Och så hittar de kanske ett mönster som säger att ja, har man besökt Danmark och sen Turkiet och sen Korea. Och sen återvänt till Danmark. Då finns det en viss risk att man är terrorist. Problemet där är att förutom kanske den enda terrorist som faktiskt gjorde det här, så finns det en massa andra människor som råkade mellanlanda i Danmark på väg till sin semester i Turkiet och sen åkte de till Korea för affärsresa och så åker de tillbaka via Danmark. Ja, då hittar man ju alla dem. Det som man brukar kalla false positives. Och eftersom det finns väldigt många fler vanliga människor än terrorister. Så om det är, låt oss säga, 0,001% chans att man får en vanlig icke-terrorist räknas som terrorist. Ja, vi har ungefär, låt oss säga, nästan exakt alla människor är icke-terrorister. 0,001%, det känns ju som, det är ju väldigt låg felfrekvens. Men 0,001% av 7 miljarder. Ja, vi tar bort två nollor där, vi tar bort en, två, tre.
Det är alltså 70 000 personer som vi upptäcker var terrorister. Trodde vi. För att vi med hjälp av data mining i vår CIA-databas så hittade vi mönster som gav en massa false positives. Så att ibland så användes data mining som beteckning på något negativt. Men det vi menar är dataanalys för att hitta nya samband. Och sen får man då kolla att det verkligen var ett riktigt samband, inte något som var fel. Okej, frågor? Då är vi klara för det.